papperna. Jag skriver på. Mm. Så kör vi varannan vecka. Vi kanske inte kämpade tillräckligt mycket. Du fick ju gå i parterapi själv för att han sa att han inte behövde någon hjälp. Han flörtade med dig. Barista Bob här vill skumma just din latte. Så ses vi. Morgon på dig också. Fy fan. Jag hade inte tagit det så bra. Tänk om man själv hade varit så där bra när man var 15. Ja, det måste du komma ihåg. Det är inte länge sedan. Ungar, Camilla. Camilla, ungar. Ska vi börja parumgås då? Men absolut inte! Frida, måste säga det. Fan vad du ser nyskild ut. Glomig, hålugd, en stressaura utöver det vanliga. Jag tror att mamma och pappa kommer bli ihop igen. De ska bara bråka färdigt först. Här är Camilla. Jag vill inte bli indragen i ditt och pappas drama. Ta det med honom. Så det är den här han dejtar. Vad är det för bikini? Två trådar och en pizza slice eller? Men du har sett den här bilden från Australien där. Han visar ju halva det du är dum. Good day mate. Jag skulle behöva ett dagen efter bilden. Mamma, kommer du eller? Pappa har ett sätt vi ska dra. Presenten. Du skulle ju köpa presenten. Stekartröja från din Camilla och en staty ifrån mormor. Nej, men den där krukan då? Nej, men den är min också. Ta den. Nej, nej. Lägg av, pappa. Nej. Vad bra. Du måste ändå lådan vara min, eller hur? Nej. Kom on! Ja! Ja!